Héctor, te deseo lo mejor. Terminaste una etapa. ¡No! Pero tienes que quemar más todavía, pero te puedo felicitar por todo lo que has logrado en esta etapa. Así que un abrazo gigante, compadre, y sigue dando la vida porque has entrado en otro paso más, otro nivel más. Así que suerte, compadre. Mi amor, aquí estoy con el titito, que también es mi sobrino que yo amo. Y espero que la estés pasando súper bien. Yo el carnet a la mina sister. Bueno, un saludo a Néstor, ojalá que lo pases bien. Acuérdate, pórtate mal y pásalo bien. Ahora y siempre. Quiero decir que te quiero mucho y estoy muy orgullosa de ti, que hayas terminado tus estudios, porque esta es una gran llave para continuar el camino de la vida. Muchos besitos, te quiero mucho, tu tía Elena, que te adora para siempre. Han är trygg faktiskt. Grattis, och jag ska klippa hans tung. Grattis, lycka till. Men det är din tur. Jag var grattis Hector. Ona cerveza, por favor. Hector, imorgon ska vi tatuera oss innan Liseberg. Jag vill ha en egen. Okej, bara du. Grattis. Nej, nu vill jag ha alla, bara för att du zoomade in så himla mycket. Nu får du ta grattis. Hårt jobb lönar sig. Hector, kommer du ihåg Hector när du fyllde 18 och du gick på krogen bärs och vår tror jag det och så träffade du min pojk där. Ja, han köpte in ett helrör. Ja, din en dag gammal telefon glömde du på bussen hem när du hade somnat och fick ta en taxi till bussen. Kommer du ihåg det? Det kommer du ihåg det. Jag var inte ens med, men det är mitt bästa minne av det. Och jag var inte ens med. Du är den värsta kusinen jag vet. Fy fan för dig. Nej. Grattis på din student. Nu är du arbetslös, tror jag. Åker till Norge. Ja. Grattis. Hoppas det blir bra längre fram i framtiden. Nu också. Nästa år är det min tur. Det grattis, Hector. Ja? Grattis. Direkt. Vill du inte? Nej, jag vill inte vara med på bild. Okej då. Vi zoomar in dig så här så vi ser bara dina porer. Jag älskar dig Hector. Min lilla Hector. Besho, besho. Ciao. Jag vill säga grattis till Lillo som har tagit studenten efter 5 år. Eller 4 år som han sa. Det är skönt att han tagit den. Jag lyckades inte ta den, men det är skönt att han lyckades i alla fall. Så stort grattis till min kusin. Jag älskar honom som fan. Leva! Jag må hon leva ut i 100 år. Jag viska hon leva. Cumpleaños feliz. Te deseamos a ti. Hey! De yo, de Marta. Yo soy la mamá del niño. Estoy súper feliz. Mi hijo ya entró a su edad adulto. Le deseo lo mejor del mundo. Ha sido un niño súper especial, súper lindo. Lo amo más que a mi vida. ¡Mua! En hälsning till Alino. Sup. Sup. Gott käk, alltså gott käk.
Yeah, boxing!